Dags för spaghetti med kantareller, vitt vin, parmesanost. Spaghetti med gula sommarkantareller. Lite lök, vitlök, vitt vin, parmesanost. Och här då, surdegsbröd som jag ska mixa och steka till brödsmulor. Som man ofta har i Italien. Man tar gammalt bröd och använder det på nytt. Och då blir det det här goda knastret när man äter den här rätten. Så att kanterna får tyvärr ge vika, för de går inte att mixa. Och sen kan man bara dela i mindre bitar. Och det här är, tycker jag, ett bra tips också om man har bröd över. Stek det till brödsmulor i kartonger och använd det till olika saker. Slipper man slänga det om man nu skulle få för sig det. Klart ni inte skulle. Ner i mixen här. Och bara mixa. Så. Stekpanna här. Olivolja i. Och sen är det bara lägga i brödet. Sen har jag förberett såklart. Tallrik med papper på så att brödet kan droppa av när det är klart. Salt i. Sen är det bara att steka det här tills det fått fin färg och riktigt knaprigt. Och det är väl det här som man måste passa lite grann. För när väl brödsmulorna är klara, spagetten går i. Och då har jag 7-8 minuter på mig att färdigställa den här rätten. Och det kommer jag hinna. Då ser ni att det börjar bli lite färg på brödsmulorna. Det låter ju gott också. Knastrar. Och det är ju viktigt nu att det här brödet är riktigt krispigt. Så att det inte är mjukt, för då blir det ju liksom alldeles för blött när man ska äta den här spagetten. Utan det måste vara riktigt knastrigt så att det tillför någonting när man äter hela rätten. Så. Nu är det klart. Då lägger jag upp det här på pappret här, för att rinna av och bli alldeles torrt. Tar jag fram en ny panna här då. Och här kokar ju vatten. Och det är saltat. Och så tar vi då spaghetti. Det står i 10 minuter på det här paketet. Och jag kommer lyfta det efter 7-8 minuter ungefär för att koka ihop det här med kantarellerna. Oj, missa två. Sådär. Och då har jag en halv lök här. Det ska inte vara allt för mycket lök utan det räcker med en halva. Som jag finhackar. Och det här ska jag i på slutet när jag har stekt kantarellerna. Sen har jag 3 vitlöksklyftor. Skivar tunt. Så. Och då gör jag så nu. Jag ska bara röra lite i spagettin här också. Här gäller ju att tajma in nu för att jag vill ju steka kantarellerna precis innan spagettin är redo att lyftas. Så att det verkligen blir helt nylagat. Då gäller det att förbereda allting. Så att jag lägger lök och vitlök här i. Och
kan ju faktiskt förriva lite parmesanost också så är det klart. Så. Och sen tar jag persilja. Hackar vi upp den. Lägger det här i. Så. Och den här rätten, den går inte att förbereda mer än egentligen att man har allting uppskuret, plockat och så vidare. För det här måste stekas, blandas precis innan man ska äta det. Pannan är varm. Då tar jag lite vanlig rapsolja först. Sen tar jag de här kantarellerna. Och de här ska jag inte steka för länge nu. Jag tycker om att steka dem på ganska hög värme. Kort. När de har fått lite färg kommer jag tillsätta olivoljan. Lök, vitlök. Vitt vin och sen blanda med spagettin. Sen är det dags att lägga upp. Salt på. Peppar. Då kommer lite olivolja. Nu lägger jag i lök och vitlök. Alltså doften som sprids när man lägger i lök och vitlök tillsammans med kantarellerna och olivolja. Försöker liksom skjuta lite doft till det, men det kommer inte hjälpa. Så. En deciliter vitt vin. Snabbt uppkok. Och nu kollar vi spagettin då. Och den ska ju vara då lite för okokt. Nu kan man blanda i den här. Då kommer ju spagettin att blanda sig då med det vita vinet, olivoljan, kantarellerna. Och känner man nu att det blir lite torrt, tar man bara en slev med pastavatten i så här. Då får man den lite blötare. Men nu är det dags att lägga upp det här. Avslutar det här då på tallriken. Lite persilja kan man ha i här redan i pannan. Och sen en tallrik. Oj, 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 oj. Kan man ta en sked här, ser ni det här? Extra av lite vätskan och så. Stekbröd. Parmesanost. Lite extra persilja. Peppar. Så måste jag avsluta med några droppar olivolja på det här. Ja.
Här är det ju lite sekunddrama. Det gäller ju att tajma in det här på slutet. Men har man allting förberett, då går det väldigt snabbt och enkelt att göra den här kantarellspagettin med stekta brödsmulor, parmesanost, vitt vin. Oh, vilken doft! Nu ryker om den. Mm. Mm. Stekta brödsmulor. Det tar liksom pastan till en helt ny dimension. Mm. Jag tar en tugga till. Jag hoppas ni blir lite avundsjuka och sugna på att laga det här. Och så få ingredienser, ändå så mycket smak. Det här måste ni laga helt enkelt. Jag kommer fortsätta äta. Tummen upp om ni gillar det jag gör. Börja prenumerera. Ja, vi ses. Mm.